Carlgren lyfter. Ja, ingen offside där på Karlsson och så passar han i sidled och det är 1-0. Kristoffer Edlund 1-0 för Villa Linköping efter bara 30 sekunder spel. Otäckt ut när Lille Persson kom rätt in i Store Pizzoni. Det var nog tur att Pizzoni inte träffade bättre än vad han gjorde. Där har vi en straff, ja, för Villa Linköping. Kristoffer Edlund och Birgersson för 2-0 Villa Linköping i matchminut 25. Ja, en jättefin straff. Den sitter i en ut. Svårt att göra någonting bra utav den. Skott långt utifrån och då är det reducerat, ja. Där kommer reduceringen ifrån Kasper Wieler ur Hammarby. Ja, jag tror inte att Timfors är med på att han skjuter där faktiskt. Kasper skjuter ju väldigt bra så att jag inte förvånad. Sett till de två senaste matcherna och den här matchen. Här kommer skottet och där ringer det. Kristoffer Edlund gör sitt tredje mål i matchen. Han gör väl också 1300 poäng, va? Ja, av ordinarie tid. Och här är fint läge för Edlund och då är det 4-1. Ja, det är favoritvinkel för Edlund och då smäller det. Det är unikum på det där. Jag blir aldrig trött på att göra mål. Lyfter mot Karlssons fin mottagning och ännu bättre avslut och då är det reducerat. Ja, det är både ett fint lyft och det är fin mottagning där. Ja, 3,5 minut kvar, lite tidsläge. Karlgren får läget och då är det 5-2. Ja, den åkningen som Joel Broberg gör här innan gör att Karlgren får den ytan. Och Villa Linköping i alla fall fortsätter vinna.